Hejsan och välkomna! Daniel Nilsson, Dalles matte här. I det här avsnittet så ska jag prata om mängdträning och hitta linjens ekvation. Hur kan vi göra detta och vilka fall du kan, kan hamna inför. I just detta, den här mängdträningen kommer jag inte i detalj går det igenom olika saker utan det får du gå in och titta i så fall på dallesmatte.se. Det jag kommer prata om nu är tre olika, hur vi kan hitta den här linjens ekvation, alltså y är lika med kx plus m. Och mängdträning vet du vid det här laget är att göra samma sak många gånger för att till slut förstå hur det här hänger ihop. I det här avsnittet kommer det vara hur du grafiskt ska hitta en linjesekvation, alltså vad en linje heter. Grafiskt, då får du en bild framför dig där du ska läsa av olika saker som jag snart kommer till. Det ska också handla om när du får en punkt och sen ett k-värde och då ska du algebraiskt, säger man, men du ska alltså räkna fram linjens ekvation här på y är lika med kx plus m. Så du får en punkt och du får k-värdet, alltså riktningskoefficienten eller lutningen som k står för. Och sen slutligen ska du kunna hitta en linjesekvation när du får två punkter. Och Det här ska jag gå igenom för dig nu snabbt. Vill du som sagt vara detaljerad planering eller detaljerad genomgång går du in på hemsidan. Men nu snabbt. Grafiskt, då har du en bild framför dig. Och sen så har du en y-axel och du har en x-axel. Sen har du en linje som går så här och en linjesekvation, det är bara att lära sig. y är lika med kx plus m. Men då ska vi hitta en siffra på k och en siffra istället för m. Det är det det handlar om. De två ska vi byta ut. Vi ska inte byta ut x eller y, utan k och m ska vi byta ut till just siffror. Och Har vi den så här, m-värdet, det är alltid det som skär y-axeln här, så m-värdet är alltid den som skär y, som jag sa. Då sätter man pennan i den, eller först tittar man, ja vad står det för siffra där? Jo det står ju en tvåa för 1, 2. Och då skriver du att m är lika med 2. Sen så sätter du pennan i ditt M-värde, alltså där linjen skär i axeln. Sen går du ett steg ut och sen så många steg upp till din linje. Och här är det två steg. Om jag tittar här, där sätter jag pennan ett ut, ett, två steg. Och då är mitt k-värde lika med två. Den här linjen ökar hela tiden också, den ökar och då är det positivt k-värde. Ja, och då kan jag som jag sa, y är lika med kx plus m har jag, lutningen i k1, m -et är vart den skär y-axeln. Då kan jag byta ut k1 och m här. K till en 2a, m till en 2 Och då har jag svarat här, y är lika med 2x plus 2. Jättebra, så gör vi när du får en bild framför dig på en linje i ett koordinatsystem här. Då gör vi på detta sättet. Jag skrev några ledande frågor. Sätt pennan i M-värdet, det vill säga 2. Gå ett steg ut och antal steg uppåt till linjen för K-värdet. Behöver du gå neråt istället, om vi hade börjat med pennan där och gått ett ut och behövt gå ner till vår linje, en, två steg. Ja, då hade den linjen gått så ju och då hade den avtagit hela tiden så då behövde vi ha haft ett minus framför den där tvåan också. Och det jag utgick ifrån här nu, jag skrev det här, det här gäller alltså heltal på k-värdet. Alltså vi går ett steg ut nu. Men lite svårare uppgifter så kan man behöva gå två steg upp, det vill säga då går du två steg i x-led, för det här är x. Två steg i x-led och sen så kanske fyra steg i y-led. Och då blir det faktiskt fyra delat på två, men det går jag inte in på här nu. Nu kör jag Grunden, lär dig detta först. Sen kan du kolla på hemsidan så kommer du att få mer förståelse för det Hur gör du då när du får en punkt och k-värdet? Ja, då får du en punkt, 5.4 till exempel, och k är lika med minus 6 här. Skriv under 5.4, den punkten, det är ju alltså vad x är och vad y är. x kommer före y i alfabetet, så x kommer först. Så x är lika med 5, y är lika med 4. K har vi, K är lika med minus 6, x var en 5, y är en 4. Och du har kunskap om den här räta linjens ekvation. Då kan vi byta ut bokstäverna här mot de siffror som vi har fått här. y till en 4, k till minus 6, x till en 5. Så 4 är lika med minus 6 gånger 5 plus m. M vet vi inte, det är den vi ska räkna ut. Minus 6 gånger 5, det är minus 30, så 4 är lika med minus 30 plus M. Och sen så ska vi ju få lösa den här ekvationen nu bara. Och då vill vi ha fritt, M vill vi ha fritt på höger sida om likhetstecknet. Så då vill vi få bort minus 30 och då sätter vi dit plus 30 för att det här ska bli noll. Och det får jag göra om jag gör exakt likadant på andra sidan om det där likhetstecknet, så då skriver jag plus 30 där med. 4 plus 30 är 34 som är lika med M. Nu kan jag skriva den på den här fina formen. Jag byter ut K och jag byter ut M mot siffror. Y är lika med minus 6x, minus 6 fick vi i uppgiften, plus 34. M har vi räknat ut, så där skär y-axeln i 34 och den avtar, minus 6 hela tiden. Nu, sista som du ska jobba med, när du får två punkter då, om vi till exempel har 4, 6 och 2, 2 Då är mitt tips alltid att du skriver ut bok, eh, vilken som är vilken här. Skriv under med små bokstäver x1, y1 här. Som Det här är punkt 1 och det där är x och det är y. Här blir då punkt 2, det vill säga x2, y2. Och då har vi en liten fin formel som du också har i formelsamlingen Hur man räknar fram lutningen, alltså k-värdet med hjälp av två punkter Det gör du genom y2 minus y1 dividerat med x2 minus x1 Det var lite det jag var inne på här uppe när det var mer än ett steg ut därifrån Då gör vi det Vi har y2, det har vi där Så 2 minus, för det står minus i formeln y1, en sexa så minus 6 dividerat med X2, den 2, 2 minus, för minus står det i formen 4 för X1 är 4. Så då skriver vi 4 och 2 minus 6 är minus 4, 2 minus 4 är minus 2. Minus delat på minus blir plus och 4 delat på 2 det är ju också då en 2a. Nu har vi räknat fram vårt k-värde. Jättebra, men vi har inte vårt M-värde än, men då väljer vi en punkt så vi går egentligen till hur vi jobbar det här nu, för nu vet vi K är en 2a. Vi tar en punkt, jag väljer den första punkten, Där har det har gått lika bra att välja den andra. X är 4, Y är 6 och så sätter vi in siffrorna, alla de här siffrorna, i Y är lika med Kx plus M. Så 6 är lika med 2 gånger 4 plus M får vi. 2 gånger 4 det är 8, så 6 är lika med 8 plus m och vi vill bara ha m kvar på höger sida om likhetstecknet då vill vi få bort 8 sätter vi dit minus 8 så blir det där 0 och då får jag göra exakt likadant på vänster sida om likhetstecknet så skriver jag minus 8 där under med så 6 minus 8 är ju en minus 2 så nu har jag mitt m och jag vet mitt k, så då skriver jag den på den här y är lika med kx plus m där jag byter ut k och m mot siffror. Så y är lika med 2x eftersom k blev en 2 minus 2 eftersom m var minus 2. Du har också de här fina stegen som du kan använda dig av för att de skriver du ner någonstans så att du har dem. Räkna ut k först när du har två punkter i detta nu. Räkna ut k-värdet först, du väljer en punkt sen, sen sätter du in siffrorna på x, y och k, räkna ut m-värdet och skriver sen formen på y lika med kx plus m. Nu ska du göra massor av sådana här uppgifter och jag önskar dig verkligen lycka till!